fantastisk verksamhet där du som ungdom kan komma ut och få dina drömmar uppfyllda och få stöd. Någonting som funkar för allihopa. Det här dras vi till allihopa. Det här förstår vi. Då gör man någonting tillsammans. Och man märker att det är många fler som brinner för det jag brinner för. Det är inte bara jag som går igenom det. Ja, samarbetet är väl att vi har öppna träning. Så att vi kan ändå kolla om det är din grej eller inte. Man kan ändå lära dig från oss och ändå utforma dina egna steg. Men ändå ha en grund som vi ger dig också. Så att du kan ta dig vidare till nästa nivå. När man som en liten grupp kanske inte riktigt vet vad man ska göra för någonting, så kan man vända sig dit och få tips och idéer på hur man ska göra. Det är ett projekt som verkligen tar ungdomar och deras skapande potential på allvar. Och vi är väldigt glada över att den finns här i Botkyrka.